Guten Abend aus dem Studio Nürnberg. God kveld fra Studio Nürnberg. Sie, meine Damen und Herren, Beten, var forstørterne af regeringen i Syrien, ikke end kunne gennemføres? Og hvorfor det dermed funktionerer så bra i Ukraine? Rigtigt. I Syrien findes ingen oligarker. Sikkerligen har ni fråget der, hvor eller hvem er det, som dølger sig bag disse milliardærer og tigerøkonomer, som tit som tæt bliver nævnt i nyhederne angående politiske hændelser i Ukraine. En af dem har til og med lykkes med at blive præsidenten af Ukraine. Hvor er en oligark? Ordet betyder fåmandervælde, og dette fåmandervælde ejer de største banker i Ukraine. Hälften af Ukraines BNP, altså 67 milliarder dollar, er i hænderne af ca. 50 oligarker. De kontrollerer livsmedels- og råvaruindustrien som stål, kål, el og naturgas. De ejer alle vigtige nyhedsbyråer og medier, som de styr opinionen i landet med. De udøver politisk indflydelse og anslutter sig til dem, som er til nytte for deres magtimperium. Hvorfra kommer oligarkerne? På 1990-tallet uppkom oligarkerne i Sovjetunionens före detta delrepubliker, de fleste i Rusland og Ukraina. Det var bra ihopkopplade affärsmän som började med nästan inget och på en kort tid blev de extremt rika. Mest genom svarthandel och korruption. Hur kom det till alliansen med västländerna? Västländerna såg deras EU- och NATO-utvidgningsplaner i fara när den dåtida presidenten Janukovych lät förskjuta associeringsavtalet med EU. Samtidigt började proteströrelsen på Majdan som ursprungligen var riktade mot den illegala orakin och deras korrupta verksamheter. Alltså, vad gjorde inte den självklara skälen att västländerna förenar sig med oligarkin för att utnyttja Majdan-rörelsen för deras gemensamma maktintresse? Dette allians udvikler sig på følgende vis. Oligarkerne støtte oppositionslederne, som til eksempel Vitali Klitschko, som blander sig med Majdan-demonstranterne. Med en gang började oligarkernes propagandamedier at rapportere positivt over demonstrationen og styre den mot Janukovych regering. Kort därefter blev våldsamma grupper infiltrerade, naturligtvis finansierade av oligarkerna, som till exempel aktivisterna av den högra sektorn, som genom deras massiva terror genomförde den författningsvidriga avsättningen av Janukovych regering. En övergångsregering blev tillsatt som själv den tyska tidningen Frankfurter Allgemeine Zeitung kommenterade med extremister, teknokrater, oligarker. Medlemmarna av Ukrainas övergångsregering kommer rakt igenom korrupta strukturer. Kort därefter fick oligarkerna de viktigaste politiska nyckelfunktionerna och slutligen blev oligarken Poroshenko president. Med all hårdhet och ofattbar brutalitet går han gemensam med de andra oligarkerna mot oppositionen och sen ett par dagar också oskyldiga civilister i östra delen av landet. Klart är att med oligarkins allians med västländerna går det inte om demokrati eller om folkets intresse utan endast om de få som härskar. Betrakta själv det hela under denna synvinkel och gör er egen mening. Sprid våra osensuerade rapporter och väck upp andra människor. Tack för att ni tittade in. På återseende.